Du som är biomedicinsk analytiker, strax är det dags att fira vår yrkesdag. 15 april är det internationella biomedicinska analytikerdagen. Då ska vi uppmärksamma oss och det bidrag vi ger till vården. För mig är något av det bästa med att jobba som biomedicinsk analytiker teamwork. Från mig till dig i suveräna processer, logistik ni vet. För att patienten ska få behandling och diagnos och behandling så fort som möjligt. Du sprider information om oss och det vi gör genom att gå in på Vårdförbundets webbsida. Ladda ner den här affischen, skriv ut den, sätt upp den på din arbetsplats och se till att så många som möjligt av dina kollegor och du själv skriver vad det är som är det bästa med att jobba som biomedicinsk analytiker. Sen laddar ni upp det här på sociala medier. Dela det med så många som möjligt och allt i syfte för att så många som möjligt ska veta vilka vi är, vad vi gör. Och det handlar om att jag gör det, du gör det och du ser till att dina kollegor också gör det. Kör nu!